Hej, jag heter Ylva Myrberg och jag är domare i tingsrätten i Norrtälje. Som domare i tingsrätt så dömer jag bland annat i vårdnadsmål. Och det är mål där föräldrar inte kan komma överens om hur det ska bli för deras barn när det gäller vårdnad, boende och umgänge. Vi kallar det för vårdnadstvister. Ja, vad gör man då om man inte kan komma överens med den andra föräldern hur det ska bli för barnet när det gäller vårdnad, boende och umgänge? Då kan man i första hand vända sig till familjerätten som finns i kommunen där barnet är folkbokfört. Där jobbar det personer som är väldigt duktiga på att hjälpa föräldrar att hitta lösningar som blir bäst för dem och för barnen. På familjerätten kan man också få hjälp att gå på samarbetssamtal och då får man hjälp av kunniga personer att jobba fram en lösning som är bäst för barnet. Man kan också få hjälp med att skriva ett avtal och då gäller det avtalet som en dom. Hittar man ingen lösning med hjälp av familjerätten, då kan man vända sig till tingsrätten. Till tingsrätten kan man också vända sig om barnet riskerar att fara illa på något sätt genom våld eller hot. För då kan det vara viktigt att man får ett snabbt beslut ifrån tingsrätten om vad som ska gälla. Många föräldrar rådfrågar ju ett juridiskt ombud inför en vårdnadstvist. Och det kan vara bra att göra det, att man pratar med någon som vet hur det går till och får lite råd och tips. Men det är ingenting man måste göra. Man får betala ett ombud själv, men man kan se om man har rättsskydd i sin hemförsäkring. Och man kan också ansöka om rättshjälp i vissa fall. Ja, vilka frågor kan då domstolen döma över? Och det är ju frågor om vårdnad, boende och umgänge. Och vad innebär då det? Vårdnad, det är ju ett formellt begrepp. Och det innebär att den förälder som har vårdnaden är den som bestämmer över barnet i viktigare frågor. Det kan vara bostadsort, det kan vara skola, förskola eller om barnet ska få pass. Man kan ha gemensam vårdnad som föräldrar och det är det allra vanligaste att man har gemensam vårdnad. Och då bestämmer man tillsammans. Och det är väldigt bra för barnet att man har två föräldrar som bestämmer tillsammans, som tar ansvar för barnet. Sen kan man också i vissa fall ha ensam vårdnad om barnet och då bestämmer man ju ensam hur det ska bli för barnet. Boende, det bestämmer man ju om när föräldrar har gemensam vårdnad. Då måste ju barnet stadigvarande bo hos någon av föräldrarna. Och då får domstolen bestämma om det, om inte föräldrarna själva bestämmer hur det ska bli. Barnet kan också bo växelvis i vissa fall och då bor barnet en vecka hos vardera föräldern normalt sett. Umgänge innebär ju att tingsrätten ger barnet rätt till umgänge med den förälder som den inte bor stadigvarande tillsammans med. Och umgänge kan ju vara att man träffas en dag, 2 dagar. Det kan vara veckoslutsumgänge eller det kan vara ett längre umgänge från torsdag till måndag. Det ser väldigt olika ut, för olika barn har ju olika behov. Ja, vad händer då när man vänder sig till domstolen och hur ser en vårdnadsprocess ut? Det första som händer är ju att en förälder lämnar in en ansökan om stämning till domstolen där man begär till exempel ensam vårdnad. Och det här skickar domstolen till den andra föräldern som får svara på det. Hej. Hej. Välkommen. Hej. Tingsrätten kallar till ett sammanträde. Man kallar parterna, föräldrarna och eventuella ombud. Och vid sammanträdet så brukar ordföranden, domaren, börja med att fråga om man inte vill diskutera en samförståndslösning. För även i domstolen vill vi ju att föräldrarna själva ska komma överens vad som är bäst för barnet. Och det gör vi om det inte bedöms som olämpligt. Det finns ju fall då man kanske inte ska prata om en samförståndslösning, om det har förekommit våld eller hot till exempel. Och ofta hittar föräldrarna tillsammans med domaren och eventuella ombud en lösning som blir då bäst för barnet. Och man kan skriva ner det här i en dom. Om föräldrarna inte kommer överens, då kan tingsrätten bestämma att de ska gå på samarbetssamtal eller träffa en medlare för att då få hjälp att hitta en överenskommelse som blir till barnets bästa. Om föräldrarna trots alla försök att få dem att komma överens inte gör det, så kan domstolen inför en kommande dom begära en utredning ifrån socialnämnden i kommunen. Och i en sån utredning så tittar man på barnets förhållanden och föräldrarnas förhållanden såklart. Man hör referenspersoner, det kan vara skolpersonal. Man lämnar också ett motiverat förslag till beslut som domstolen tar del av. När utredningen från socialnämnden är klar, då kallar man till en huvudförhandling då målet slutligt kommer att avgöras. Då har tingsrätten kallat till huvudförhandling i det här målet. I en sån förhandling så hörs föräldrarna och eventuella vittnen. Man kan också åberopa skriftlig bevisning. Och inför en huvudförhandling så tar domstolen på nytt upp frågan om inte föräldrarna vill hitta en samförståndslösning. Det kan tyckas tjatigt, men eftersom det är så pass viktigt för barnet så är det så det går till. Efter huvudförhandlingen så kommer domen inom 2 till 3 veckor.
Och där är det viktigt att föräldrarna låter sig nöjas med domen och det domstolen har bestämt. För det är ju så att någon måste ju fatta ett beslut om vad som blir bäst för barnet. Och kan föräldrarna inte själva komma överens, ja då är det ju domstolen som ska fatta det här beslutet. Ja, hur kommer domstolen fram till sitt beslut? Och det är ju det enskilda barnets bästa som är avgörande för alla beslut i domstolen. Det är ju föräldrabalken och barnkonventionen som reglerar det. Det är barnets bästa som är avgörande, ingenting annat. Och det vi bedömer det är ju risken för att barn far illa, att barn eller någon annan i familjen utsätts för hot eller våld, att barn hålls kvar eller förs bort och barns behov av en nära och god kontakt med båda sina föräldrar. Man tar också hänsyn till föräldrarnas förmåga att samarbeta i frågor som rör barnet. Barns vilja har också betydelse utifrån vilken ålder de har och vilken mognad de har. Vad som är rättvist eller bäst för en av föräldrarna, det har liksom ingen betydelse alls. Utan det är det enskilda barnets bästa som har betydelse. Det har inte betydelse att man vill bestraffa en förälder eller belöna en förälder, kompensera en förälder. Det har inte med rättvisa på något vis mellan föräldrarna att göra, vad som är bäst för barnet. Det är barnets bästa som är avgörande och ingenting annat.